Klys, vi är väldigt stolta över det här programmet. Och det är klart att vi hoppas att det kommer att bli också de andra kulturområdena. Inte minst scenkonsten in i det här projektet. Men framför allt så är det ju bryter så att säga. Det som Ola säger, det här är ett projekt som inte bara handlar om att nya svenskar ska få arbete, utan också att vi som är födda i det här landet ska få lite större perspektiv. Och det behöver man när man bor i Sverige, där konsten faktiskt traditionellt sett har tillhört kungamakten och storstaden. Och jag tror att vi lever i ett paradigmskifte. Kulturen och konsten, den tillhör oss alla idag och över hela landet. Och jag tycker att konsten att delta, Ola, har varit ett föredömligt projekt från dag ett. Att sammanföra människor och diskutera konsten, kärleken och politiken. Och en väldigt stor del av att föra ett levande demokratiskt samtal. Så jag vill bara å våra vägnar tacka dig jättemycket. Och den nästa person jag vill ge röst i det här är faktiskt de som har finansierat det här projektet de två senaste åren. Och det här har vi representant från Postkodlottstiftelsen, Angelica Månsson Gärde. Ni har nu under 2 år finansierat det här och nu avslutas det här projektet. Vad fick er att bevilja pengar till det här? Jag tror att när vi fick in den här första projektidén, då hade jag och mina kollegor under ett ganska långt tag fått höra från kultursektorn och från många organisationer om problematiken att komma in i den svenska kultursektorn. Om problematiken att komma till Arbetsförmedlingen, kanske inte kunna definiera sig själv som konstnär och kunna gå det spåret in. Men också om segregationen rent generellt i kultursektorn. Och vi har ju ställt oss själva frågan, men vad görs? Och vad kan vi hjälpa till att se att saker och ting förändras och att det faktiskt händer någonting? Så vi blev väldigt glada när den här projektidén trillade in. Och också att det fanns en lång bakgrund. Jag menar, Ola, mina kollegor hade ju jobbat i nästan 10 år med att hitta modeller, hitta metoder, testa och prova. Och det kändes som att ni var väldigt redo att skala upp det när det här projektet landade in hos oss. Vi såg ju många styrkor i samverkan, att det var många olika parter med. Det är någonting som vi alltid försöker premiera, för det ger ju en annan långsiktighet om många går in från början och deltar och det finns en samverkan. Och den har ju bara ökat under de här åren också, vilket har varit väldigt roligt att se. Men likaså det här att mötas kollega till kollega. Vem vet bättre om hur det fungerar i sektorn och vad man har för möjligheter och hur strukturerna ser ut, hur nätverken ser ut och förutsättningarna ser ut. Om inte en konstnärskollega till en annan. Tack, jättefint. Och nu avslutas det här projektet, för Postkodstiftelsen kan inte förlänga det. Det är så i era regler, eller hur? Ja, alltså, vi kan bara ge projektfinansiering. Vi får inte ge verksamhetsstöd långsiktigt. Så vi kan gå in i en definierad period. Och vi pratar ju ofta om organisationen i ett väldigt tidigt skede. Men vad händer sen när projektperioden är slut? Hur kan vi redan när vi går in med finansieringen och ger ett stöd, titta på vad kan vi göra så att vi säkerställer att det faktiskt fortlever på ett sätt eller ett annat. Och det är ganska många projekt som gör det som vi finansierar. Och som du nämnde, nu har vi gått in i det här projektet på lite olika sätt 2 gånger. Och det tillhör ovanligheterna, men ibland gör vi det också. Den möjligheten har vi. Ja, och det är det som vi ska diskutera nu i det här avslutande panelsamtalet. Hur kan vi se en långsiktighet för det här projektet, konsten att delta? Och det som har varit, som jag bara innan vi går in och ställer frågor till er och låter er, så tänker jag att vi ska tala lite om tilliten till ett system, tilliten till ett samhälle och misstänksamheten mot ett samhälle. Och jag vill bara att du, Ola, bara säger några ord kring det. Jag har ju bott utomlands delar av mitt liv och jag vet att många människor som inte är från Sverige ser med väldigt misstänksamhet på oss som har ett förtroende för våra myndigheter. Och där har vi en stor fråga som jag bara skulle vilja att du berättar lite om, Ola. När det gäller konstnärers förhållande till vår stat och våra myndigheter.
Jag vet, Lisa var inne på det här tidigare med att man inte tar upp det här för Arbetsförmedlingen. Och många har inte upp vad? Att de har en konstnärlig bakgrund när de träffar Arbetsförmedlingen etablering. Varför gör man inte det? På grund av att du inte litar på regimen, på grund av att du har en förföljelse av regimen, på grund av att du är van att bli registrerad för dina åsikter. Jag vet bland annat Sahar som står där borta som var med. Hon en gång i början av projektet, de hade blivit inbjudna att ha en föreläsning på Arbetets museum om satirkonst. Och hon såg med förskräckt i ögonen, men vad törs vi säga om det här? Det är liksom inte med blida ögon som man utför det här i vissa länder. Det här är alltså en konfrontation. Man vet inte hur myndigheter i Sverige reagerar på det här. Så därför kommer heller inte det här fram. Och det var likadant när vi hade ett samtal då med en matchningsträff i Eskilstuna med en kille som hade varit här i 2 år. Han var jättenervös under det här mötet. Han satt och svettades och till slut efter ett tag så undrar vi, ja, men vad är det du är nervös för? Och han sa, ni är de första 2 svenskar som jag träffar som inte är från en myndighet. Ja. Och det här är alltså allt det här blir ju en konflikt. Man vet inte vad man får berätta och varför. Det är inte underligt att det finns väldigt få konstnärer då som blir synliga på etableringen och kommer in på Arbetsförmedlingen kultur. Och det finns också det här där vi har exempel på att Arbetsförmedlingen etablering också har frågat när folk lyfter fram där. Men jag är kulturarbetare. Då säger man, men vad jobbar du med egentligen? Och jag vet att Antoni som då är skribent men hade jobbat med marknadsföring, honom skickar man till att jobba på en speceributik. Journalistiskt uppdrag. Tack, jättebra. Jag tror att här, jag släpper inte in dig just nu för att jag vill så gärna att våra som står här uppe får ordet. För nu är det, tack så mycket Ola. Och jag tror att denna fråga gäller naturligtvis inte bara konstnärer. Detta gäller hela det svenska samhället. Och kanske har vi i Sverige inte riktigt varit medvetna om den långa tilliten som vi har känt, så att säga. Och idag är det ett ifrågasättande av detta. Och jag menar att konsten av delta också ser till den svenska konstnärens dilemma. Vilket är väldigt viktigt för att ett projekt inte ska bli någon som är över och någon som är under. Därför att konsten att delta har också sett till den komplexa situationen med så högt välutbildade människor som konstnärerna är och deras väldigt specifikt svåra situation. Det finns en marknad ute i världen som är betydligt större och mycket vänligare stämd mot konsten som också den svenska kulturskaparen. Och därför har så att säga Klys också ställt sig bakom det här. Därför att ni vet hur det är med hjälpprojekt. Det är inte alltid lätt att ta emot hjälp. Men en ömsesidighet i ett projekt är alltid roligt, eller kiva som min mamma brukar säga. Och hur kan vi då, om jag bara börjar hos er, alltså den fråga vi egentligen ställer nu. Hur skulle Arbetsdepartementet eller Arbetsförmedlingen kunna säkra det här projektet på ett långsiktigt sätt? Och jag menar, du började lite prata, Anders Kessling från statssekreterare på Arbetsmarknadsdepartementet, om tidiga insatser. Är det en möjlighet till exempel? Jag tror man måste haka i det här systemet som vi lägger nu. Det är klart att jag inte kan liksom uttala mig om ett enskilt projekt. Så. Mm. Men samtidigt, jag tror att vi är inne på något väldigt viktigt när det gäller tilliten. Vi ser ju det på olika, det handlar om värderingsfrågor i samhället också. Och vi pratar mer och mer om värderingar. Det är väldigt lätt och tryggt som politiker att ställa sig upp och prata om siffror och pengar och hårda saker. Men föreställningen om, vi har ett helt annat samhälle. Alltså vi kan ju börja där. Man kommer till ett väldigt individualistiskt samhälle med en stor trygghet i institutionerna. Och man förväntas
förväntas så att säga lägga porten på bordet från dag ett. Men och ha det här mötet. Vi räknar ju liksom i vårat systemtänk så räknar ju vi med att Arbetsförmedlingen liksom kan kartlägga det här. Och får jag bara säga där då att när du säger vi räknar med så gäller inte detta konstnärer. Jo, vi räknar. Traditionellt sett är konstnärerna utanför arbetsmarknadspolitiska åtgärder oftast. Bara så att du är medveten om det. Absolut, men har man en kompetens, vi pratar inte bara om formell utbildning, det är en sak, men man ska också kartlägga kompetens. Alltså vad absolut. Man kan, för det är inte ofta, det är inte alltid man har med sig papper och sådär. Men jag har tidiga insatser redan som asylsökande där man kan också kulturinstitutioner och andra att vara med och söka pengar så att man kan träffa asylsökande redan från början. Då. För vi har ju ganska långa handläggningstider. Och sen så måste vi ju lita på att det här systemet funkar helt enkelt också från våran håll. Att har man en kompetens så ska man in på och få hjälp till arbetsmarknaden. Det är ju det som vi satsar på. Sen tror jag väldigt mycket på regionen Norrbotten här, va? Alltså du har ju landsting, region, så det finns ju flera kulturskapare så att säga, eller ja, som finansierar kultursektorn. Ja, absolut. Ja, jättefint. Alltså, nej, kanske ska vi prata mer, för det gäller väl alla. Vi kanske ska prata om, när det gäller arbetsmarknadsdepartementet, om kulturskapare generellt arbetsvillkor. För traditionellt sett, hur mycket är det en del av din verklighet på departementet? Det kan jag inte säga är så stor del. Utan det hamnar ju ofta på kulturdepartementet. Sen tror jag att vi behöver träffas för att man ska ta sig från arbetslöshet till arbete. Det är liksom, och så kommer man från massa olika ställen. Varav det här är ett spår så att säga. Sen vet jag att ni har det här med att starta egna företag och villkoren för det och projektfinansiering och stöd och så. Och det där är ju en speciell problematik för kulturarbetare då. Och det har jag ju ingen lösning på idag så att säga, utan jag tror att man, och när ni pratar om utlandsfödda eller nyanlända, alltså att måste man haka i det här systemet, det är ändå det, med mera utbildning redan från början, då har man ju sin försörjning tryggad under de två första åren till exempel. Man kan studera på folkhögskolor och annat, och jag tror man ska se de systemen och verkligen ta dem tillvara. För då kan man också få det på papper på saker och ting, och då blir det lättare för Arbetsförmedlingen att hantera det hela. Så menar du att det inte görs? Ja, för få pluggar under etableringstiden. Så är det. Och kommunerna kliver in för sent tycker jag då. Här ska man ha utbildning redan från början, inte vänta i två år. Så under de två åren kan man ju göra mer än idag. Det tror jag. Om jag får fylla på där. Ja, gör det. Tar ordet så här. Jag tror absolut det är en framgång också att vi tar tillvara på de insatser som redan finns. Och det är väldigt många faktiskt för den här målgruppen inom etableringsuppdraget. Och det är svårt att gå in från Arbetsförmedlingens sida. Vi måste använda de insatserna som våra politiker har bestämt att vi ska använda och som vi har i vår budget. Det är svårt för oss att hitta på en ny insats som inte finns. Men däremot finns det ju många och de kan vi använda. Men lite jag var inne på tidigare där med yrkeskompetensbedömning, olika former av praktik. Det vi ser i etableringsuppdraget är ju också att många behöver få kontakt med en arbetsgivare på något sätt. Och hur vi kan gynna det så att man kommer in och får pröva och försöka. Det är ju svårt i fallet av konstnärer, för de har mycket sällan arbetsgivare. Mm. Alltså man har projektanställningar, men arbetsgivare finns ju inte i särskilt stor grad för bildkonstnärer, eller hur? Det beror nej. Hur man kan skriva en sökare. Nej, det finns man inte det. Man måste kunna skriva en sökare. Och jag har bott här i 10 år. Jag kan inte skriva på bra svenska för att kunna söka medel. Du, vi väntar lite. Men det är så att när ni, bara så att det är så specifik situation det här.
Alltså det är inte så att det finns stora arbetsgivare för bildkonstnärerna. Konstmuseerna skulle kanske kunna bli det, eller etc. Men det är inte så situationen ser ut. Det finns vissa institutioner för teatern, men det finns inte för författarna heller, men det finns ju biblioteken så att säga. Så att det gör ju att vi de sista 10 åren har sett kulturskaparna har varit tvungna, och har ju gjort det sedan urminnes tider. Vi har ju egna företag som vi driver. Och då faller vi mellan alla stolarna. Det är ju därför vi vill adressera er och inte kulturdepartementet. För kulturdepartementet är ju väldigt medveten om de här frågorna. Varsågod Ola. Ja, jag kan ju säga att när jag nu jobbar i Eskilstuna under 1,5 eller 2 år, då lyckades lokalisera 25 personer, nej 50 var det. Och 50% av de personerna hade haft någon sysselsättning eller inkomst från kultursektorn efter projektet var slut. Så att jag ska säga att det är ingen omöjlighet, men man måste också titta på resurserna. Och jag säger att resurserna skulle då komma bättre till pass fall man kunde satsa på ett sånt här projekt där man träffar kollega till kollega. För att inom kultursektorn sker rekryteringen genom nätverk. Då måste det vara synlig i nätverken, för de jobben kommer inte upp på Arbetsförmedlingen. Så det här blir alltså, jag kan se att Arbetsförmedlingen kan vara den som då lokaliserar de här personerna. Men sen måste också, någonstans måste också en finansiering ges till då medlemsorganisationerna för att man ska kunna vidareförmedla den här integrationen och det konstnärliga mötet. För det här ger också ett konstnärligt utbyte, precis som Marika var inne på, för de konstnärer som finns verksamma i Sverige. För att då kan man få en utkomst från utlandet. Som det finns ett exempel på, som Saad Hadjo som var med i projektet, som har bland annat är gift med Sahar Burhan som var chef på en tidning i Abu Dhabi när han jobbade i Sverige, en nättidning. Han anställde 3 svenska tecknare där. Och de fick mycket mer pengar därifrån än vad de skulle fått från tidningen Sverige. Det här är alltså växelverkan, och det här är någonting som behövs, och att man tittar på det här. Jag tror att sektorn själv skulle kunna sköta det här, men då behövs det också en finansiering på längre sikt. Hur skulle staten kunna hjälpa till med ett sånt här projekt? Är det möjligt? Jag vet inte om ni har haft ingår i Arbetsförmedlingens uppdrag att hitta folk till exempel, eller lokaler kan man bidra med. Jag tänker också att man inte kan sitta bara med Arbetsförmedlingen utan med kommunerna. För här handlar det handlar ju om att de ska utöva sitt yrke. Men om jag satt i en kommun till exempel så skulle jag ju tänka så här, vad är det för samhälle som växer fram? Och hur kan vi få våra nya medborgare och invånare att mötas då? För det är också berättelsen om det nya Sverige som de är med och berättar. Så att nu fokuserar vi mycket på deras arbetsvillkor. Men om man ser frågan liksom lite bredare så tycker jag att de här samhällsinstitutionerna måste sätta sig tillsammans. Då. För det är klart att i min värld så ett sånt här projekt, det blir ju en upphandlingsverksamhet till exempel. Om man skulle anvisa folk till detta, ja, men då hamnar man i att vara en, ja, då upphandlar Arbetsförmedlingen som verksamhet, och då måste man in där och ha den vägen prövas då, om man ska liksom gå den hårda verktygslådevägen då. Men det är ju lagen om offentlig upphandling, och så får man gå den vägen, men det som vi ju självklart är superpositiva till på Arbetsförmedlingen, det är att öka vårt samarbete på olika sätt kring det här. Sen har vi inte riktigt den här målgruppen på plats ännu inom kulturmedia, så vi har inte full koll än på exakt vad som behövs. Och ni har ju bra erfarenheter, och att ett samtal pågår mellan och att vi fortsätter fördjupa ett samarbete, det vill vi gärna göra. Men sen hur man skulle ha en finansieringsmodell som inte finns idag, jag kan inte svara på det heller, men ja. Nej, men det här är ju ett dilemma naturligtvis. Ja, vi är myndighetspersoner, så måste man göra det, så att det är klart. Men det är ju, och det var ju samma fråga som vi ställdes, varför ska vi prioritera ett? Det finns ju, som ni vet, tusentals projekt i vårt land som allihop arbetar med de här frågorna. Sverige bubblar ju av aktiviteter och så. Och vi har ju bara haft som problem, eftersom av de här 160 som vi hade här
så kommer, hur många var det du sa, 8 från Arbetsförmedlingen. Därför att Arbetsförmedlingen etableringar har haft så svårt att, i början kunde man inte ens skriva att man var konstnär när man kom till Sverige så att säga. Så att det har varit en väldigt långsam process och jag tror att det säger någonting om den svenska myllan helt enkelt. Så att jag tror att vi ska bara fortsätta att samtala tror jag. Så att ni varje gång ni pratar om arbetsmarknadspolitiska åtgärder har med oss, det vill säga, ja varsågod. Jo, för att du sa att det är även andra områden, men jag ser ju det här, om man nu satsar på en konstnär så det blir ju också ett mervärde för att om du får in den och ställer ut på en konsthall då får du också en berättelse och då känner du också ett större deltagande för hela gruppen i samhället för när hela den här gruppen blir synlig. Så det här är inte bara för den enskilde konstnären utan det här ger också större ringar på vattnet som ger något helt annat. Så jag tror att det är inte bara den här gruppen, det här är mycket större än så. Självklart, det är jättefint. Varsågod. Jo, nej, men jag förstår det här med finansiering, men jag tänker till exempel, vad är okej att ha i sin etableringsplan eller handlingsplan som vi kommer kalla det efter? Är det okej att ha den här typen av aktiviteter? Alltså det tycker jag är en intressant fråga, för nu är det lite olika delar av Arbetsförmedlingen då, men från och med 1 januari nästa år så bryter vi ju upp de här gränserna lite, i alla fall regelmässigt. Det gäller samma regler i stort sett för nyanlända som för övriga arbetssökande. Och då hoppas ju vi att Arbetsförmedlingen, för det har varit lite, och det håller man ju med om från Arbetsförmedlingens sida också, att det har varit lite för enskild verksamhet helt enkelt, avskärmad verksamhet just med arbetet med nyanlända då. Så vi hoppas att det ska öppnas upp och att man, som det är i Skåne, för att prata med dem där, de är nöjda från civilsamhället. Det är okej att ha en aktivitet som inte är, ja, som produceras av civilsamhället. Och det skulle man ju kunna tänka sig är på kultursektorn också. Ja, för vi har ju valt att lägga oss utanför arbetsförmedling och etableringsplanen. Mm. För att det här är ju, eftersom de här personerna inte finns lokaliserade hos arbetsförmedlingen, så har vi inte heller kunnat gå in och störa SFI och andra åtgärder som de här personerna är i. Det är ju så också som jag sa tidigare, alla är inte inskrivna på arbetsförmedling etablering. Det finns sådana som är kärleksinvandrat, det finns sådana som har varit här väldigt lång tid. Absolut. Så de här personerna rörs inte i det här, så därför har vi sagt så här, nej, vi finns utanför som en resurs utanför etableringsplanen. Då stör vi heller inte den ordinarie etableringsplanen. Så att hela tiden så har vi fått göra en, vad ska man säga, särlösning, men också för att vi vet att den här gruppen är väldigt svår att nå. Tack! Nu jag låter publiken komma in med några frågor här en liten stund. Jag har massor med folk som har viftat. Och vi börjar med så här. Vänta, ska du få ett så här Buran som är satirtecknare och konstnär från Norrköping som har varit här uppe förut. Ja, när jag kom till Sverige, jag gick till Arbetsförmedlingen för att hitta jobb. Och det var väldigt svårt för mig. Därför man räknar inte konstnär som yrke, utan kanske någon typ av hobby. Och då kände jag att jag kommer att bli arbetslös när jag kommer att vara där. Jag är inte arbetslös. En konstnär kan aldrig vara arbetslös. Så därför valde jag att hitta min väg själv utan att registrera mig där, bara kort tid. Och sen, som jag sagt, det här projektet hjälpte mig att kunna etablera mig väldigt bra. Jag jobbade ett tag som personlig assistent och jag hjälpte även mitt jobb som konstnär. Även när jag jobbade som personlig assistent, jag var konstnär där. Jag måste säga, därför jag lyckades bra med mitt arbete som personlig assistent. Men sen fick jag inspirera också Antoni här som också var på sin väg att bli öppna affär för livsmedel, eller hur? Men han jobbar nu i det här projektet och jag driver nu ett konstgalleri i Norrköping. Jag försörjer mig själv, jag försörjer mig som konstnär och jag måste säga att det här sådana projekt vi behöver för att kunna liksom, hjälpa konstnärer. Arbetsmedlingen man blir ska få sitt arvod ifrån så att man slipper starta filmen, för att jag ser det här. Det är ett jätteproblem för utlandsfödda att då bli av med all ersättning överhuvudtaget och sen hamna utanför det sociala trygghetssystemet också. Nej, hon bryr vidare. Tack.
Du kommer sen. Ligger fast och har, vi är tillsammans med branscherna, vi har kommit fram till dem, så jag ser inte att det är aktuellt att vi ändrar själva kriterierna. Däremot så handlar det om lite grann tillämpningen av de här kriterierna utifrån, speciellt om du kommer som nyanländ och kanske inte har med dig dokument. Vi måste titta, och det är ju lite därför också vi har arbetsförmedling, kulturmedier, vi har arbetsförmedlare som är specialister på de branscherna och kan göra en bra bedömning om man är en kvalificerad kulturskapare helt enkelt. Och det här som jag försökte beskriva förut, det är ju just att nu tar vi det steget på Arbetsförmedlingen Kulturmedia att försöka och släppa in lite tidigare. Och det är ju det kräver vissa förändringar hos oss att kunna göra det. Men vi är medvetna om att detta är svårt. Och vi försöker bjuda in, och vi vill ha fler utlandsfödda överhuvudtaget som är inskrivna på Arbetsförmedlingen Kulturmedia också. För de är underrepresenterade där. Och där måste vi ju säga också från KLYs sida, vi alla våra medlemsorganisationer har ju väldigt speciella kriterier för att bli medlem i KRO eller Teaterförbundet. Så det är ju en diskussion vi för, och vi fortsätter gärna att föra den diskussionen vidare. Så tack för den frågan. Nästa fråga. En kommentar tänker jag. Vi har ändrat för konstnärer, det är 3 år nu även. Förlåt, nu är det. Det är 3 år för konstnärer också nu, precis som för musiker eller journalister i hela världen. Ja, förlåt. Men en fråga till dig Anders. Du svarade här att hur mycket ägnar du dig åt kulturarbetsmarknaden? Och då tänker jag, jag skulle vilja ha en vädjan, för att du svarade lite grann. Och det är så som jag som medarbetare på kulturmedia också känner det. I den stora arbetsmarknadspolitiken så är kulturarbetsmarknaden otroligt liten. Till exempel så finns det inte, jag har brottat med det här problemet många gånger när jag möter personer i etableringen. Vi har ingen validering för kulturarbetsmarknaden. Det finns i samtliga andra arbetsmarknadsområden eller branscher, men inte inom kulturmedia. Och där skulle jag ju vilja vädja att du då kanske hjälper oss medarbetare som slåss mot Goliat högt upp att få liksom mer prioritet vad det gäller upphandlingar, och att våran arbetsmarknad, eller den här arbetsmarknaden, är minst lika viktig som mycket annat. Och där behöver vi stöd från politiker och också branschen att faktiskt bearbeta våran ledning till att faktiskt lägga mer prioritering på det också och inte låta oss drunkna i det hela. Tack! Ja, nej, men det är som sagt en intern fråga för oss egentligen detta, men jag tar gärna emot den. Och lite så stärker det min tes faktiskt att man måste vara inne i systemet. Därför att om det finns behov av en validering så ska det finnas en validering. Det är liksom Arbetsförmedlingens uppgift faktiskt. Sen tror jag, möjligtvis kan man göra både och, för att det ska underlättas från 1 januari 2018. Så möjligtvis kan ni se över er strategi faktiskt att vara en del av etableringen. Det löser ju inte det för de utrikesfödda, det gör det ju inte. Men för de nyanlända att få träffa yrkeskollegor om man har en sån kompetens. Jag har väldigt svårt att se att det inte skulle vara en okej del av etableringsplan. Men det är upp till Arbetsförmedlingen att bedöma det. Men möjligtvis kan man göra både och. Fick du svar på frågan? Jag tar det med mig, jag kan inte göra annat. Jag har en förhoppning. Ja. Jaha, jättebra. Hörrni, vi sa att vi skulle ha mingel klockan 5, och nu är klockan 5, men jag har 1, 2, 3, 4 frågor kvar. Är det okej med er om vi löper tiden ut en liten stund? Ja. Är det okej för er? Okej. Det är okej. Så då släpper jag in nästa person, och det är du, varsågod. Hej, Denise Malin från Kutsu i Väst. Förlåt, från? Kutsu i Väst i Göteborg. Jag är intresserad av hur vi kan samverka bättre för att bryta segregerande mönster. Det stannar här, så jag har en fråga för alla. Så vad var din fråga? Ja, hur vi samverkar bättre för att bryta segregerande mönster. Då ger jag er uppgift att svara på den. Ja, det är det vi gör här idag, tycker jag egentligen. Ja, det är väl en bra svar. Mm. Det
det är det vi håller på med i det här projektet. Det är just det här att försöka få en arena där folk möts kollega till kollega, att du inte får där folk träffar myndigheter hela tiden utan känner sig delaktiga. Och jag ser också det här, men då är det också allt det här hänger egentligen ihop. Jag ser det här att allt egentligen måste ske simultant. Dels det här med att medlemsorganisationer kan medverka och andra för att man får till möten på den nivån. Men sen också det här, om man då bara ser till kultursektorn, att Arbetsförmedlingen hjälper till att lokalisera de här personerna så att vi kan fånga upp dem och att de då kommer in i det här. Men sen också att institutionerna ser de här personerna, och det är någonting som jag hela tiden har jobbat med i de tidigare projekten. Varför att man har pratat om den här gruppen, ja men de här finns inte och de finns inte på våra konsthallar. Men nu har jag hela tiden lyft fram dem och sagt, ja men de här personerna finns, titta de här är kött och blod, här har ni dem, nu ska ni ta över. Och det är någonting man måste fortsätta med, tror jag. För att nu har vi jobbat med i det här i vissa delar av landet. Jag vet att ni i Västra Götaland har drivit ett projekt som heter Kultur, bland annat. Så det finns ju såna här satsningar. Men sen är det här att man också måste se att det här sker långsiktigt. För att jag jobbade i Eskilstuna kommun. Och vi var 5 personer som jobbade med integration på ett kansli. Det var en som var fast anställd. Och du ser att man tar inte kultur på allvar, man tar inte integration på allvar. Och det är likadant nu när vi jobbar med, när jag har jobbat med de här, så ser jag också att integrationsprojekten inom kultursektorn, de har legat som integrationsprojekt, de har inte legat mitt i kultursektorn så här och lyfts in. Och det är också någonting som är väldigt viktigt, annars får vi den här segregationen. Om man driver segregationsprojekt eller integrationsprojekten på sidan av, det är ju ingen integrering. Jag vet att jag jobbade på Julita gård ett tag, det är alltså Sveriges jordbruksmuseum. Då hade man ett integrationsprojekt. Då var det bland annat utlandsfödda som fick slå vassen där. Och då sa jag att, och de hade inte samma fikaraster som oss. Då sa jag, men vilka svenskar träffar de här? Vad integreras de till? Ja, men det är väl bara de som då är deras handläggare eller handledare utav dem. Då sa jag, nej, de är också utlandsfödda. Så att jag såg, ja, men vad är det för integrationsprojekt vi har drivit? Det är det här att vi måste ha mötesplatser där vi kan diskutera och titta på en samsyn. Där vi också kan diskutera, och då ser också den här möjligheten. Fall de här personerna bjuds in och kan ställa ut på vårt museum, där kan man också träffas och föra dialoger. Jättebra svar. Är det någon som vill lägga till? Jag vill gärna lägga till. Öppna, ja, det är ett bra exempel på hur man måste gå från det stora till det lilla, det vill säga fikarasten och vem träffar man. Och i mitt jobb så, som sitter liksom mitt i systemet och ska försöka designa om det där då, så handlar det väldigt mycket om att, ja men till exempel inte bara bygga inom staten, inte tro att vi har en enskild lösning, utan möjliggöra, precis som ni var inne på, stärka civilsamhällets roll till exempel. Vad är okej att göra och inte göra? Kan man jobba vid sidan om, kanske som egen företagare också, men ändå ta del av etableringsuppdraget? Alla de här frågorna sitter vi och nöter, och det är därför vi måste ha de här samtalen. Alltså, vi ska inte tro att vi har en lösning, utan öppna upp emellan, få att prata värderingar och möten när vi är ute. Upprätthålla energinivån i den här frågan, för jag håller med dig, det är en av de största rädslorna jag har. Det är som om det är fixat liksom, därför att det inte syns på gator och torg. Det är det inte alls det. Vi måste jobba jättemycket. Jag har massor med siffror om vad som kommer hända i samhället om allting bara löper på. Och det får inte göra det. Det är väldigt mycket av det jag sysslar med, att försöka få upp medvetandet om att vi är på inget sätt klara, utan måste jobba stenhårt. Från mitt, alltså vi har ju stött hundratals projekt under åren, och många av dem handlar om att bemöta problematiken med segregation. Och de som jag kan se är framgångsrika, det är de som handlar om att göra någonting med målgruppen, inte för målgruppen. Inte bara sätta så här att nu ska vi lösa den här problematiken, jag tror att det är ett bra sätt, utan verkligen som i det här projektet, jobba tillsammans, ställ frågorna liksom. Jobba tillsammans med målgruppen, för du har inte svaren, du är inte de personerna som har behov att hjälpa. Tack, jättefint. Varsågod, nu är det du. Du håller en fråga. Ja. Yes.
integration och nyanlända. Det är alla de, jag är levande exempel på icke-integration och kulturintegration, integration, politik, kultur och så. Men det blev bara titlar för att få fond. Alla som kan skriva ansökan, jag vet inte vad är deras kompetens, jag vet inte vad menar du när du säger arbetskompetens i konst och kultur. Vem bestämmer vems kompetens? Jag sökte Arbetsförmedlingen kultur 2 gånger och jag blev, de vägrade alls ta in mig. Mitt ålder här i Sverige var 10 år. Jag har varit 4 år mammaledig med 2 barn. Och jag är medlem på Teaterförbundet och jag fick arbetsstipendium från Konstnärsnämnden. Men Arbetsförmedlingen kultur vägrade inte skriva in mig som arbetssökande. Och du är teaterförbundsmedlem? Precis. Hur kan det? Det är helt omöjligt. Hur kan det gå till? Är det din fråga? Ja, det är min fråga. Okej, då låter vi Arbetsförmedlingen... Jag var på väg på till DO och jag har diskriminering. För att vad jag har förstått, Vanna, vill du säga någonting om detta? Här är Vanna Spildomido som jag har samarbetat med mycket på Arbetsförmedlingen Kulturmedia, som driver projekt bland annat med personer som skriver för film och tv. Är det möjligt att man är teaterförbundare och inte kan vara med på Arbetsförmedlingen Kulturmedia? Alltså, jag kan ju inte svara på vilka kriterier som teaterförbundet kräver för sina medlemmar. Men för Arbetsförmedlingen Kulturmedia, som tyvärr inte vi handläggare har så mycket att säga till om, så har vi väldigt tydliga kriterier. Som sagt, jag kan inte svara för Teaterförbundets kriterier för att vara medlem. Däremot Arbetsförmedlingen Kulturmedia har ju väldigt tydliga avgränsningar till hur det är tydligt. Anledningen till det var att vi såg det då som ett arbetsmarknadsprojekt. Det är klart att utrikesfödda konstnärer och andra kulturarbetare ska in som producenter, inte som konsumenter, inte alltid som publik. Men sen så sen har ju projektet gått vidare. Och jag vill säga att det finns medel som länsstyrelserna får för att skapa möten mellan människor, som ju precis det här projektet är, människa till människa. Och det har ju slagit väldigt väl ut när det gäller till exempel språkvänsprojekt som startade i Göteborg, spred sig till Eskilstuna och nu finns det 100 kommuner i landet. Och om ett språkvänsprojekt kan sprida sig över hela riket med lite medel, så måste väl ett sånt här projekt också kunna sprida sig över hela landet med ganska lite medel. Så medel för kontaktskapande saker som då föreningar eller vilka andra som helst kan ordna med själva mötesplatsen eller kontaktskapande, det är det vi behöver. Ja, det var ju ingen fråga, det var ju bara en... Okej, då tar vi sista. En ansökningsprocess där du behöver bara skicka in en kort projektidé, 1,5-2 sidor ungefär. Och jag ska säga att kvaliteten på det svenska språket är ingenting som vi tar så mycket hänsyn till i det. Utan vi försöker, förstår vi inte så kommer vi återkomma till er och ställa frågor. Så det är ganska lite som krävs. Vi kräver inte en full ansökan, mycket sidor, utan vi börjar med en projektidé. Tycker vi att vi ser någonting i det, så kommer vi kontakta er och så kommer vi också hjälpa er att utforma en färdig projektplan och budget, och om det är så. Vad fint. Då låter jag Ola få sista ordet för det här samtalet. Är det någonting du vill lägga till? Antoni vill lägga till. Varsågod. Kom hit. Mest frågan, men jag kan säga att du nämnde att vi måste samarbeta med även svenska konstnärer, och det gör vi ju där. Vi har en svensk konstnär som var född i Sydamerika, till exempel. Han flyttade till Sverige och fick delta i projektet som deltagare, inte som mentor. Så han fick hjälp från projektet som utlandsspottkonstnär. Men sen den andra frågan, Anders nämnde Skåne som exempel, där civilsamhälle har bra samarbete med arbetsförmedling till exempel. Men vet du varför det?
Det beror på att det finns ett intresse hos en person som är till exempel en enhets, arbetsförmedling, etablering, enhetschef som vill förbättra samarbetet. Vi hade den Eskilstuna förut sen den här personen försvann och han var på pension. Vad händer efter? Det finns ingen laglig att de kommer att samarbeta med civilsamhället. Även de har skrivit på en, men de gör det inte. På arbetsförmedling, etablering till exempel. Så om den personen försvann eller gick på pension eller lämnade sitt tjänst, så det här samarbetet ska gå tillbaka att vara dåligt, tycker jag. Så är det. Jag får ta det med mig, men det är ju jobbigt när det är personberoende, men därför måste man bygga mer system så att det håller. Men jag har det på min att göra-lista. Mer civilsamhällighet än det. Mm. Vad trevligt. Och då låter vi, för det gör vi alltid... Ola. Men jag tyckte Anders här kom in med någonting, att han gärna vill ha fortsatta diskussioner kring det med finansiering. Det måste vi faktiskt ha en öppning på, att vi fortsätter där och att vi tar med kulturdepartementet också i de här. Det är välkomna. Ja, det ser jag som ett löfte. Vill ni, vi brukar ha en tradition att vi alltid ska ge sista ordet till en bildkonstnär eller en konstnär av något slag. Tycker ni att vi ska ge ordet till Josef Beuys, den tyska bildkonstnären? Han säger om att vara konstnär så här. Och med konstnär menar han egentligen att man kan vara det också som tjänsteman eller politiker. Så han uppmanar oss alla att vara konstnärer i våra själ. Och då skriver han om att vara konstnär. Låt dig falla. Lär dig att iaktta ormar. Plantera omöjliga trädgårdar. Bjud någon farlig person på te. Skriv små tecken som säger ja och sätt upp dem överallt i ditt hus. Bli frihetens och osäkerhetens vän. Gläd dig åt drömmar. Gråt på bio. Gunga så högt du kan i månljus. Odla olika stämningar. Vägra att vara ansvarsfull. Gör det av kärlek. Nicka ofta till. Ge bort pengar. Gör det nu, de återkommer. Tro på trolleri. Skratta mycket. Bada i månljus. Dröm vilda fantastiska drömmar. Rita på väggarna. Läs varje dag. Föreställ dig att du är förtrollad. Fnittra med barn. Lyssna till gamla människor. Öppna dig, dyk in. Var fri. Prisa dig själv. Låt rädslan fara. Lek med allt. Underhåll barnet i dig och jag säger bara dansa så mycket du kan. Du är oskyldig. Bygg en borg av tecken. Bli våt. Tack så mycket.